Som arbetsgivare, som chef, som ledare, vad är då det man behöver tänka på att göra för att personal med dyslexi verkligen ska komma till sin rätt? Som arbetsgivare behöver du vara nyfiken på dina anställda och ställa frågan kring läs- och skrivsvårigheter. Fortfarande så är det så många arbetsgivare som inte vet om att det finns personer i arbetsgruppen som har läs- och skrivsvårigheter. Det är upp till 8% av befolkningen som har dyslexi, men det är långt många fler som har läs- och skrivsvårigheter. Så att börja ställa frågan och skapa ett klimat på arbetsplatsen där vi kan prata om de här sakerna, det är en bra första början. För då handlar det ju inte bara om att öka kännedomen, utan handlar också om att öka den allmänna kunskapen om dyslexin, eller hur? Det är ju superviktigt att ta till sig kunskap kring det här. Och det kan du göra dels genom att läsa själv, men du kan också gå utbildningar. Oavsett hur du gör så handlar det om att höja kompetensen och kompetensutveckla både arbetsgivaren och personalen kring de här frågorna.